jag sökte till årets kock första gången så visste jag inte riktigt hur man skulle tänka. Eller jag tror jag tänkte mer på vad tror jag juryn vill ha istället för vad vill jag själv laga. Hur tänkte du när du skickade in? Ja, väldigt basic. Alltså några grejer som jag hade jobbat med tidigare hade jag med och jag ville gärna liksom ha någonting nytt också som får imponera juryn. Men det är lite som du säger. Det var mer liksom att laga mat för dem än sin egen matlagning. I början jag tror det är viktigt att laga något som man är lite bekväm i. Men man måste ju utmana sig själv för att det är ju ändå SM med professionell matlagning. Då vill man ju visa upp sig och liksom, ja. Man ska ju vara bäst. Då gäller det att vara nytänkad också. Ja, men precis. Men du har ju även sökt in flera gånger. Liksom, hur... Ja, men precis. Första gången var det ju katastrof tycker jag. Nu när man tänker tillbaka. Men sen börjar man ändå landa lite så här, vad vill man själv laga? Och sen tror jag det viktiga är också att visa upp sina tankar och sin rätt som man har på gång för andra kockar. Mm. Och se vilken feedback man får på det. Sen blir det väl också att man kanske inte ska lyssna för mycket. Man måste ju hålla sig till sin grundidé tycker jag. Mm. Men så fort man liksom börjar höra med andra kockar och få feedback och framförallt laga upp rätten och smaka på den. Är den verkligen god på riktigt när man har den på tallriken? Nej, men efter första gången så tänkte jag att jag ställer upp, jag kör nästa år igen. Uh-huh. Och då tog jag mig faktiskt till finalen. Det var ju grymt. Silvermedalj då. Så då var det blodad tand. Och då är det så här, jag ska ta det. Ja, men då tänkte jag att ja, men någon gång kanske det väger över liksom, och så tar man hem guldpengar. Då har du kommit till final, då vet du så här, men jag är på rätt väg. Mm. Då är det ju bara att fortsätta, för du får ju mer erfarenhet. Du vet hur du ska tänka och logistiken också. Liksom. Ja. Jag tror när man tänker på första inskicket så, man ska inte vara så rädd. Visst, man visar ju upp sig själv, men jag tror man lär sig ha en bra bild och våga skicka in. Liksom. Det är, ja. Ta feedback och framförallt laga upp rätten innan man skickar in och se sig. Det måste ju vara sjukt gott och ha lite nytänkande saker. Men det är ju... Ja, om man kunna bolla lite med andra som har tävlat och ja, det är försöka liksom... Omges med folk man litar på. Ja, man men tror det på, tror jag är viktigt. Det kan ju vara en lärare man har haft på restaurangskolan eller... Precis. Ja, egentligen vem som helst. Men jag tror att det var viktigt för mig i alla fall när man tog fram en maträtt att man var säker på vad man ville göra. Mm. Och sen tar man in idéer från andra eller synpunkter. Och ja, så precis. Försöker man liksom. Så att det blir fortfarande sin egen rätt. Ja, så att det blir, kan också vara lätt att bli påverkad av för många. Så, ja, som du säger att man kanske väljer en person eller några få. Liksom, och det är ju sex tallrikar man ska laga upp i. Ja, det gäller ju att man verkligen, när man kommer på sig rätt, att laga upp dem. Sex tallrikarna på den utsatta tiden man har och se sig. Klarar jag av att laga upp det på den utsatta tiden och smakar det sjukt bra. Alltså det är ju, ja. Det är ju otroligt viktigt att man klarar av det. Man får ju absolut inte gå över tiden. Då är det ju... Ja, då är man nästan rökt. Ja, då är svårt att hämta hem det. Ja, men verkligen. Det har man ju sett och hört. Och det gäller ju att hitta balansen där med vad man kanske, speciellt när vi är uttagning, vad tar man med sig färdigt och vad gör man på plats. Och sen det sista, när man ska lägga upp de här sex tallrikarna, att man tidstränar på det så att inte tallrikarna ligger för länge innan de kan gå från precis. Luckan. Eller... Ja, den är ju viktig alltså. Ja. Tidstränar på att lägga själva maten. Jag tycker alltid det tar längre tid än vad man har tänkt i början. Ja, men sen lär man ju sig. Men det gäller ju att lära känna sig rätt. Men ju fler gånger man har lagt upp det på tallrik, ju snabbare det går man hittar liksom flowet. Det är ju, och det är viktigt att träna på innan man... Skala ner och gör det som är på tallriken är det bästa du kan göra. Sen finns det ju alltid viktiga parametrar tror jag. Sjukt god sås, bra tillagat protein. När man väl äter också som jury så är det så här. Det skriver första tuggan är ju pang. Du vet ju nästan direkt på en millisekund om den här rätten har i sig. Liksom. Ja, verkligen. Det är ju, första tuggan är ju... Det måste ju smaka mycket och vara galet gott alltså. Ja, och från allra första början när man tittar på bilderna så... Ja, det är ju viktigt att det ser schysst ut så man fastnar liksom. Man ska ju bli ihågkommen av de här alla inskicken. Ja, men precis. Exakt. Den här tallriken vill jag gärna smaka. Ja, men precis. Så då kommer jag vilja läsa receptet och ta vidare den till uttagningen. Sen gäller det också att man tränar på att lägga tallriken eller maträtten exakt likadant som bilden du skickar in också. För det gör det något annat så kommer det ge poängavdrag. Så det gäller att träna på det också. Men sen är det ju som alltid. Godast vinner. Så kommer det alltid vara. Viktigast är att det smakar gott. Ja. Nylagat och sjukt gott och aptitligt. Liksom. Det är vinnande koncept. Ja, verkligen.